Hej, det här är del 5 av viktiga verb för elever på kurs C och D. Om du inte har tittat på mina andra verbvideor så kan du gå in på min YouTube-kanal SFI Fidra Kahraman och titta på verb del 1, del 2, del 3, del 4. Okej, och i del 1 så förklarar jag om vad preteritum betyder, vad perfekt betyder, vad infinitiv betyder, vad imperativ betyder och vad presens betyder om du vill repetera. Okej, men nu ska vi titta på nästa viktiga verb. Och det är det här verbet. Verbet märker i presens. Och i preteritum märkte, i perfekt har märkt, i infinitiv när vi måste ha hjälpverb, till exempel kommer att, brukar, kan, vill, försöker, måste, ska, märka och infinitiv märk. Okej. På engelska notice, notice. Have noticed, going to notice, notice. Okej. Och på arabiska, jag tror inte jag kan ordet på arabiska. Men يعني واحد من يحاول يركز على شيء ويشوف انه يلاحظ فشي. Ja, يلاحظ. Ja, nu kunde jag ordet. Lahav på arabiska. Lahav, lahavet. Rahar lahav. Rahar lahav. Ja, ni förstår. Och nu ska vi titta på meningar. Och vad betyder märker? Märker betyder när man ser någonting. Okej. Då märker man någonting. Till exempel om jag sitter i rummet och det är många människor som brukar prata i rummet, men plötsligt blir det tyst och jag märker att det blir tyst. Jag ser att det blir tyst. Så märker eller upptäcker eller ser att någonting är lite olika. Nu ska vi titta på meningar. Jag märker att du har tränat mycket på grammatiken eftersom du är duktig. Så jag ser att du har tränat mycket på grammatiken eftersom du är duktig. På engelska, I'm noticing that you have practiced a lot of the grammar because you are clever. På arabiska, دلاحظ أنه متدرب كثير من القواعد لأن أنت ذكي. Och det här var i presens. Och nu i preteritum. I preteritum säger, oj, nu gjorde jag videon stor, så. I preteritum, Maria märkte inte att eleven kom sent till klassrummet eftersom hon var upptagen med att prata med en annan elev. Okej. Så Maria didn't notice that the student came late to the classroom because she was busy with speaking to another student. Maria ما لاحظت أنه الطالب إجا متأخر إلى الصف لأن كانت مشغولة تتكلم مع غير طالب. Nästa mening i perfect form. Jag har märkt att hon inte vill sitta där eftersom det är kallt. Okej.
I have noticed that she doesn't want to sit there because it's cold. لاحظت أو ملاحظة أنه ما تريد تقعد هناك لأن باردة. Och sen har vi i infinitiv, läraren kommer att märka att eleven inte är i klassrummet idag. The teacher is going to notice that the student isn't in the classroom today. المعلم سوف يلاحظ أو راح يلاحظ أنه الطالب مو في الصف اليوم. Okay. Och vi brukar inte använda ordet märker i imperativ så ofta. Så vi behöver inte titta på ett exempel. Men följ med mig i nästa video. Och då ska vi titta på nästa intressanta verb. Och tack så mycket för att ni tittar. Vi ses i del 6.